Kom in! Vi börjar med Jesper. Kom in! Jävlar! Det blev också dramatik under båtresan. 3, 2, 1, 2. Aj, som fan! Så, gick bra. Ja, så svänger åt andra. Åh! Oh! Jävlar! Min mössa! Pum, så hade det bara åtta låg jag. Hade jag inte varit så vig så hade jag nog legat i havet. Den svänger fort. Fan vad jag slog i rygg. Gud, så roligt! Fruktansvärt. Hemskt utfall. På samma gång får ju Ulla sig en smäll också av storfallet. Så det var ju katastrof ett hopp. Och jag har precis släppt mig på ett ställe och försöker stå i lovar så mycket jag kan. Och så här. Fullständigt kaos var det. Ja. Jättebra. Du får trilla över bord. Nej, jag höll inte på att få en bom i huvudet. Jag fick en man i ryggen. Och nu går det.